Lyssna nu alla jävla stockholmare, Skåne ligger i Sverige, fattar ni det? Och skånska är inte danska. Lyssna nu alla jävla stockholmare, fuck off, fuck off. Ni stockholmare som säger Skåne är dansk, ni kan dra åt helvete, era jävla ålöve. Ni är en stor jävla fan, era jävla femfemma måste jag mig säga. Och ni stockholmare som säger att Skåne är svensk, ni är bra stockholmare faktiskt, måste jag säga. Men ni stockholmare som säger att Skåne är dansk, ni kan fara åt helvete, era jävla rövhål. Ja. Och alla som säger att Skåne är dansk, ni kan inget jävla skit. Och ni tänker med arslet, era jävla svin. Och det är bra, na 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 na.